Hjälp bara, tack så mycket igen. Sen den här vloggen är fast om Frasse att göra, fast just här gången. Och då vinner jag inte mindre än den här killen. Nej, vloggen. Hans bror har hund nämligen, ja. Så det är Frasse nämligen. Och då är om det faktiskt, den här gången. För att det var sant. Och Frasse är vadå, Viktor? Oj, ska jag prata om Frasse? Okej, brorsan har en hund som heter Frasse, han ja. Är, vad är han, 3 år? Nej, jag vet inte. Han är så här en liten skitunge som älskar busa, ja. Gå promenader. Han gillar inte regnet, han gillar åka båt och han gillar vara med Vigge. Ja, alltså Viktor här då. Ja, han har massa leksaker. Han gillar busa, mysa, däcka. Vad gillar han mer? Ja, massa saker. Men det är faktiskt sånt. Dag sitter är av det här faktiskt. Mm. Faktiskt. Viktors storebror har en hund som heter Frasse. Jo. Som missade han i den vloggen. Den här vloggen var så fel, den här vloggen. Och bakom mig här är en tjej som tränar faktiskt. Yep. Det betyder att vi här på Friskis tränar. Mm. Faktiskt. Jag dock har lyx idag faktiskt, för att jag har ingen träningskläder med mig. Faktiskt, jag har inte, jag glömde dem hemma. Jag tog fel väska. Ja, för så kom jag ut, men då fick jag ju vänta i några minuter. Och sen, många minuter. Ja, många minuter. Och sen efter det så kom han inte, och då kom han in. Och efter så kom han in och så sa bara, tycker man, du kommer inte nu, men om det är någonting så finns jag här för dig, sa han. Jag finns alltid här för Vickan. Precis. Så om ni vill se mer av Viktor, ännu mer, så gå in och adda honom om han har Facebook, om han har Snapchat, så adda honom där. Men om ni inte har, om ni inte har det, så gå in på Facebook, det heter bara Viktor Olsson. Och på Instagram heter jag ju faktiskt Vigge ett bindestreck boy. Faktiskt, sånt är det som det. Och dessutom, nästa vlogg är nästa samma sak, fast tvärtom. Om mig själv faktiskt. Och det är nämligen så att det får sitta här om det är så här att jag ju, ni vet att jag kommer från Alingsås, ni vet att jag gör, för att jag flyttade därifrån i november faktiskt 97 faktiskt. Så nästa vlogg är om det faktiskt. Faktiskt när jag flyttade därifrån faktiskt. Victoria flyttade ifrån Alingsås Victoria flyttade ner till Lerum 1997. Så missade den där vloggen faktiskt. Och Viktor får säga ännu mer. För nästa vlogg är om någonting han kommer med på. För yeah. Att han var ju på strunt sist. Yes. Så om han vill berätta mer om det, kommer han berätta om det. Och om han vill vara med, om han vill vara med någon gång. Där har vi allting. Precis. Och inte bara det, jag passar på att säga att en annan sak till er. Att om ni vet om någonting om Viktor, så kommer jag också göra en annan vlogg, fast på min vloggkamera som jag har. Som jag har hemma i Lerum och som jag föräldrar. Faktiskt, och där kommer jag faktiskt berätta lite grann om mig lite grann. Och han har berättat om sig på natt. Och då blir det faktiskt, vi vill säga också, det blir faktiskt på mitt liv och Victors liv faktiskt. Ja. Victoria och Victor berättar om sin egna liv. Så yep. Missa den där vloggen på vloggkameran. Och om ni vill se mer av Victor. Ännu mer! Och har vill vlogga på min telefon någon gång själv, så får han det. Här. Precis. Här, inget annat. Här. I love you, Victor. Alltså, så här är att, och ni vet, alltså, ni hörde nog för jag sa så. För att jag och Victor är ju väldigt nära. Och kär, nästan. Ja, nästan, ja. Man kan säga såhär, att vi, så här, man kan säga såhär, vi är ihop nej. Utan vi är kära i varandra som vänner egentligen. Ja. Jag känner varandra sedan i barndom faktiskt. Ja. Vi är familjevänner. Och hon är min bästa för alltid. Precis. Och hon är allt för mig. Hon är sån här hjärta av guld är hon. Så att om ni vill se mer om det, så kommer det självklart också en sån. En story på det. En story, en lång story time. Precis. Nej, inte en lång, men en... Nej, men lagom. Lagom stor. Och om ni vet så är vi ju syskon däremot. Det är vi däremot. Det är på riktigt, I promise. men det är fast sant. Den här gången är på riktigt här gången. Nu vet jag också om det är på riktigt nu. Yes, vet du det? Så det är fast sant. Jag och Viktor är min syskon. Han är min storebror nämligen. Och jag är hans syrra nämligen. Ja, just det. Jag kan ju visa vad jag har på mig idag för träningskläder.
en tröja från, jag vet inte fan. Sen har vi ett par Adidas byxor, en stor shoutout till Adidas. Sen har jag, vänta, oh, hej, vita strumpor och ett par brova klivipper. Betala vita strumpor, jag har också redan idag nämligen, faktiskt. Jag åker vita strumpor faktiskt idag, fast med såna här ränder här. Alltså då är jag här. Och jag har också en blå sommarklänning som jag har haft i 3 år. Jag har råd på det. Och en vit sån här kofta faktiskt. En tunn kofta. Men den älskar jag jättemycket. Och dessutom, om ni vill se mer om... han är gosig han här, den här faktiskt. Mm. Alltså, om ni vill se mer av handen. Alltså, så här är det. Om ni vill se mer av vår syskonskap. Så kommer säkert en till vlogg om det. Och jag känner Victor 23 år nu igen. Han känner mig 23 år. Men vi har mer, vi kan vlogg imorgon på precis. Jobbet, på rasten. Om jag inte gör någonting annat. Men precis. Man vet ju aldrig, man vet aldrig. Nej. Men imorgon, ja, i frukostrasten. Ja, ungefär då. Då ska jag berätta om studenten som jag precis. Var på. Så glöm inte att prenumerera, subscriba, ringklockan finns här. Stor shoutout till ja. Jonathan Johansson, Ulrika Johansson, Hans ja. Johansson, Olle Johansson, Edith Johansson. Stor shoutout till er. Och då undrar ni vilka det är. Kan du ha en berätta? Mina kusiner från precis. Alingsås. Och stor shoutout till Alingsås. Precis. Och Lerum, för jag är ju i Lerum. Jag kan berätta lite om, alltså. Ja, gör det. Jag känner mig såhär, Lerum är inte den bästa, alltså det finns inte så mycket att göra. Det finns bara lite så här. Men, i Alingsås! Jag säger ja, ingenting mer. Så stort sett av Alingsås. Prenumerera, subscriba, kommentera, likea. Jag finns alltid här. Här är Vigge. Så glöm inte... Just det. Shoutout till dig, morsan. Glöm inte det. Saknar dig som fan. Och just det. Vem ska jag tacka? Just det. Jag ska tacka en också. Tack så mycket till alla nya följare på Instagram. Det är så sjukt! De som jag följer av är typ 1000... Nej, 5000 någonting. Alltså det är så, jag blir så glad. alltså jag måste säga så här att Victor är fast jag är rakt om det att jag har känt Victor sedan länge nu 23 år. Så måste säga att jag måste nog erkänna att jag är stolt av honom faktiskt. För att han tog sig ut och kör igen igen. Ja. För strax 2 år, nu är det 2 år sedan nu. Men jag måste säga att redan nu att jag var riktigt stolt över Victor då faktiskt. För att jag är fortfarande idag fortfarande. För att jag är en stor fan av honom. Och jag tycker om honom så mycket. För jag kan skriva verkligen ut just honom. För att ibland när jag ser på TikTok ibland på gamla videos. Jag kan säga bara, men Victor håller på med så här ibland. Men Victor, vad gör du så här? Så jag skrattar liksom. Och han är så god att vara med. Och så glöm inte imorgon klockan mellan... Alltså, det är... Vad blir det? Typ 10 typ? Ja, det är det. Ja, glöm inte. Klockan 10! Här. Så glöm inte att följa Vicka på TikTok, Facebook, Messenger, Instagram. Allt. Snapchat, allt. Och sen får ni inte glömma att följa Mr. V. På precis. Instagram, Facebook, ja. Facebook helt enkelt. Ja, på tal om mig. Han sa där, gå in och följ mig på TikTok. Det är jag inte lite sjuk. Och sen följ också inte bara det. Följ också Tindra och Kitty. Och även han själv. Och det är bara det. Glöm inte att prenumerera på John heller. För John har också Instagram. JJ Johansson tog hon där. Och glömde att prenumerera. Och liksom Victor och jag kommer fråga ännu mer. Både imorgon också vid terrasten. Och inte bara det. Jag var också fråga med honom på semester också. Med.
För någon dag under en sån semester kommer jag vara med honom. Faktiskt. Ja. Någon dag i alla fall. Och du kanske, vi får se vad händer då, vet jag inte. Men man vet ju aldrig med oss två. Nej. Man bara gillar så. För att, vad säger jag, att Victor är en av dem som jag älskar. För att Victor är nästan i alla fall. Liksom min pojkvän nästan. För att han vet allt, han förstår allt. Han kan bli arg när han vill. Han vill det som han vill. Allt kan bli. Tycker inte dem. Ja, det hör du. Det hör ju. Tycker inte dem. Alltså, så stor shoutout till Markoolio, by the way. Precis, på tal om det. Jag måste bara säga att det var lite talang tidigare. Både Marco och Tobbe. Men det var... Så de, nej, nu ska jag gå in i duschen. Så glöm inte här nedanför. Precis. Och glöm inte följa henne på Insta, Snap, TikTok, allt. Facebook. Och glöm inte följa mig på Instagram. Vi är ett bildsäkt boy. Exakt. Och Facebook, Victor Olsson. Eller så ska jag byta namn till Mr. Slowmo Baby. Som min kusin sa. Stort jävla till dig, Olle Johansson. Min kung. Älskar dig, brorsan. Och sen på det att han sa det sådär, så sa han sak fast honom. Jag ska Victor faktiskt. Som bror faktiskt. Världens bästa brorsa faktiskt. Bästa sinnen för alltid. Forever and ever. Stor shoutout till alla som följer mig. De nya följare, stor shoutout. Tack som in åt halvete. Peace. Precis. Jag älskar dig brorsan. Älskar du mig syran? Som han sa där, det stämmer att du ska gå in och följa oss där. Jag heter faktiskt Diamant97 på TikTok. Faktiskt. Diamant97. Och på TikTok och Facebook heter jag Victoria Kristina. Men så heter jag bara Victoria Storm. Men för mig är det samma sak. Jag är också bara Victoria. Men däremot på Snapchat heter jag samma sak, Victoria Storm. Men och dessutom på Facebook, som jag sa innan, Instagram heter jag Victoria_Storm_choklad. Men jag byter det sen. Det kanske till jordgubbstjejen typ. Jag älskar jordgubbar, så det är därför. Så jag kommer ändra på det sen. Jordgubbstjejen, så missade jag det. Och så kommer jag också in på det. Nästa vlogg är om det. Nästan. För att jag är så här. Nej, inte alls det. Så att den här vloggen är om just Frasse. Och så kommer ju självklart jag också nämna också om student. Jag är också FBC Lerum. För mig i klubben. Jag ska snart äta snart. Men inte än. Och Rasmus är ute. Och så jag glömde att prenumerera nu som han sa där. Prenumerera. Subscriba. Och gilla och dela, filosofera, trycka på pengarna i klockan och även kommentera i kommentarsfältet. Och om ni inte vet om att jag har nya valkläder, så kommer jag också nämna det också. Att jag har en ny bikini. Victoria har köpt en bikini från Blekinge. Så missa inte den här vloggen. Allt det här kommer finnas på kanalen här precis på beskrivningen under mig här. Så om ni vill ha mer av mig, så kan du bara skicka en shout till mig, eller att vi gör vad det är. Skicka någonting till mig, så jag vet att ni har sett den här vloggen. Så ha en riktig härlig dag nu. Från mig och alla andra här på Friskis önskar vi en glad sommar. Framförallt Victor, min bror. Och till inte dra med. Och glöm inte adda mig på Snapchat. Och glöm inte andra heller. Ha det bäst nu, vi ses. Glad sommar.